Hur känns det? Ja, det känns bra, roligt. Det här ska bli jätteskoj. Har du varit ute och känt på gräset? Inte på gräset just. Jag ska rulla mig i gräset lite senare här. Utan när alla tv-kameror är borttagna ska jag gå ut och smaka på det. Nej, men jag har varit ute och tittat på arenan lite snabbt. Och jag har ju varit här förut såklart. Men jag var ute och kikade lite och försökte visualisera vad som kommer hända den 7 juni. Vad tänkte du då då? Att det kommer bli trevligt. Det kommer bli en riktigt fin sommarkväll. Det kommer bli en sån där... Ja, de som har varit och tittat på oss när vi har spelat vet ju ungefär hur det brukar vara. Men det här är på en ny plats. Och därmed så kommer det ju vara lite en ny upplevelse också. Men trodde du någon gång att du skulle få spela på Ullevi? Nej, jag har aldrig funderat eller grubblat över det alls. Det har liksom inte funnits i min sinnesvärld att man kan spela här. Jag tror inte att någon härifrån någonsin ser sig själva spela på Ullevi. Inte jag i alla fall. Jag tror inte Ingmar Johansson gjorde det heller. Men plötsligt så hände det bra. För ett par år sedan så bodde du här borta i Gårda i en studentlägenhet och spana över ån. Berätta om det. Ja, det är alldeles bakom här på Åvägen. Så ligger ett studentkomplex kan man väl säga. Jag bodde längst upp på översta våningen. Och inte varje natt ska jag inte säga, men det hände att jag stod och tittade ut genom fönstret på nätterna och hela stan var sov liksom. Men det enda som lyste i stan var Ullevi och det var alldeles intill den här enorma arenan stod blängde på varandra. Eller ja, Ullevi såg väl kanske inte mig, men snart kommer den göra det. Nej, men det var en känsla av jag minns inte riktigt, men det är en liten relation till Ullevi som jag har, att jag tittade på den på kvällarna. Du har haft stora hyllade spelningar på Slottsskogsvallen och sådär. Kommer du verkligen kunna få samma energi på Ullevi, tror du? Ja, alltså det... Jag vet inte, det spelar inte så stor roll. Det ska bli roligt och trevligt. Och publiken... har så roligt de gör sig bara. Och vi kommer lira våra låtar och kommer njuta av en liten sekund där. För det här är ju en gång i livet som man upplever en sån här grej. Så jag är full av positiv energi och det ska bli väldigt roligt. Ja, så blir det bara en gång i livet? Ja, det är så man ska se på såna här stora liksom, upplevelser. Att man ska försöka ta vara på dem och jag har ju aldrig förväntat mig någonting spelmässigt. Att det ska liksom bli större och sånt där har jag aldrig haft som ambition egentligen. Utan jag har bara anpassat mig efter publiken hela tiden. Och efter vad folk säger åt mig att spela. Och jag, för min del så kan jag lika gärna spela på gatan här utanför. Och det var där jag började spela mina första... När jag började spela med gitarr så började jag spela på Spårvagnar och Avenyn och Femmanhuset och Fredsgatan och sådär. Då hade jag ibland blindkäpp och så här armbindel här för att man fick lite mer pengar då, märkte jag. Asså. Ja, solglasögon. Fixade en rullstol någon gång sen jag satt i också. Det gav väldigt mycket slantar i väskan. Men det är en annan historia. Men jag har spelat nästan överallt här i stan. Och nu även här snart. Det var bara Ullevi kvar? Ja, det är nästan det. Ja, jag kan stå på nästan var som helst i stan och titta mig omkring och jag ser något ställe där jag har spelat på faktiskt. Du hade ju ett riktigt rekordår 2013. Har Ullevi varit målet hela tiden? Nej. Absolut inte. Det har aldrig funnits som mål eller ens som dröm faktiskt. Utan det här är ju någonting som
I och med att det har sålt slut på Slottsskogsvallen så är det det enda vi kan göra, att flytta spelningen hit. För att som det är nu så är det lapp på luckan där, och det är ju över 3 månader kvar tills vi ska spela. Så det känns, det går ju inte. Om det bara är en person till som vill gå, så har vi gjort det möjligt för den personen att gå nu. Och det är jag jätteglad över. Känner du någon press? Nej, absolut inte. Det här ska bara bli roligt. Hur stort är detta? Är det en dröm som har slagit in? Nej, det är det ju inte. Det är ingen dröm. Så. Det skulle vara lögn att säga att jag har gått och drömt om att spela här. Det har jag inte. Utan det här är mer det har bara blivit så här i och med att biljetterna är slut på Slottsskogsvallen. Men jag fantiserade mycket om att spela på Liseberg, kommer jag ihåg. Det var en dagdrömmeri. Det kändes orealistiskt. Men det gjorde jag. Och sen på Liseberg alltså. Och nu så... Men att gå och drömma om Ullevi, det tror jag inte det är någon som gör det riktigt. Det finns liksom inte med i den ens i drömmarna. Det är lite för, det är större än det på något sätt. Så det ska bli väldigt spännande och roligt bra. Vad kommer du bjuda på? Blir det något utöver det vanliga? Ja, det kommer det definitivt bli. Det blir det. Jag har en hel del idéer om vad man skulle kunna göra. Men, som vadå? Nej, det ska jag inte avslöja nu. Det får man ju vänta med. Helt klart göra det till någonting utöver det vanliga. Det ska jag försöka med. Men bara att vi spelar här är ju en bra bit utöver det vanliga. Men vi ska även försöka göra någonting i själva föreställningen, för att uttrycka sig lite fint, som är utöver det vanliga. Låter bra. Ja. Har dina barn hört att du ska spela på Ullevi? Vad säger de i så fall? Har de det? Ja, det har de nog gjort, ja. Ja, just det. Reaktioner. Pappa sett på tv-spelet, typ. Otroligt så. Det är verkligen en spannvatten, kallt vatten i ansiktet, reaktionerna därifrån. Man kan aldrig förvänta sig några applåder där. Det är bra. Så ska det vara.